Ja, det är bjuding här. Ja. Ja, men det kostar pengar, det förstår du. Ja. Sixten, ja, nej det går inte. Han hänger på tork. Men den hänger på tork, säger jag. Ja, du får vänta. Han är inte färdig för en morgon, förstår du. Ja. Du får prata med den. Har ni gräddin, tror jag. Ja. Det är bara lite med då. Ja, men den hänger på tork, tror jag. Den hänger på tork. Ja, men då är vi överens. Ja, du får gå över på andra sidan och sen gå till vänster. Ja, exakt. Men den hänger på tork. Ja, exakt. Ja, men ja, vi säger så. Men den hänger